Kära studenter, kära Lund. I flera led bakåt så har mina företrädare stått här på sista april och välkomnat våren till Lund. Och nu är det alltså dags igen. En god vän till mig sa en gång att Lund vaknar på våren, som efter att ha legat i ide i några månader. Och jag kan inte annat än att hålla med. Men denna vår är annorlunda. När jag klev på mitt uppdrag för snart ett år sedan så trodde jag att jag skulle stå här idag med solen i ansiktet, fågelsång i öronen
och blicka ut över en tignersplats fylld med hoppfulla och glada ansikten. Nu står jag här och solen i ansiktet såväl som fågelsången är på plats. Tegnersplatsen står dock tom. Pandemin har lamslagit stora delar av världen och inte ens vårt kära Lund så som vi känner det är sig likt. Men det ligger ändå någonting i luften. En känsla av något slag. En känsla av hopp, glädje och förnyelse. Fåglarna kvittrar, flaggorna vajar på taket av universitetshuset, solen värmer domkyrkans södra vägg och magnolierna, ja, de blommar för fullt i Lundagård. Det är som att ingenting, inte ens corona, kan rå på våren i Lund. Den är sannerligen här. Och nog är det något betryggande över det. Att det finns vissa ting som funnits där i alla tider och som på något vis finns kvar även när det känns som att allt annat stannar. För kanske är det så att våren just här i Lund snarare är en känsla än något annat. En känsla av glädje, men framförallt en känsla av hopp. Och nu står jag här framför en tom Tegnersplats. Men denna känsla fyller hela luften omkring mig. Och när majnatten står där ute så rodnande röd, även då kommer denna känsla finnas kvar. Jag hoppas innerligt att ni som ser detta står redo med era studentmössor, var ni än befinner er, och att även ni känner denna känsla. För detta, kära Lund, kära studenter, det är våren i Lund. Så låt oss njuta av att den består, trots allt annat som pågår. Låt oss vara hoppfulla. Och med det sagt så välkomnar vi tillsammans, om än på ett annorlunda vis, våren till Lund, med ett trefaldigt lundensiskt leve. Hon leve! Hurra! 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 Låt oss nu lyssna på Lunds domkyrkoklockor.